Hej! Vad ska jag göra idag? Dricka kombucha. Kombucha. Yes. Det är, vad är det för något? Vet du ja. Det? En dricka. Det är en dricka. Det är en tedryck. En fermenterad tedryck med olika smaker. Mm. Och det som är speciellt med det, den innehåller den här kombucha-svamp. Som gör att den blir lite speciell. Precis. Och kombuchan är ju känd för att vara väldigt hälsosam dryck. Mm, jag kan läsa vår beskrivning. Där står det lite mer om den. Så! Ja. Vi har 4 olika märken. Ja. Och vi har mellan 3-4 sorter per märke. Vi har ju redan en favorit. Ja. Som vi som brukar har sett dricka. Miljöstations videoklippet. Där ser ni den flaskan som vi visade. Som vi tittade om. Den är också med, såklart. Den är med idag. Så vi får se om det blir vinnaren. Mm. Ah. Vi kommer betygsätta, eller hur? Ja. 1-5 har vi sagt. Ja. Och 5 är jättebra och 1 är inte så bra. Och 0 kan man ge faktiskt. Jag tycker man kan ge 0 också. Det här om man är jättegott. Den ja, är då är det topp. Men det här är äckligt. Ja, då är den faktiskt äckligt. Och det här är mycket äckligare. Ja. Ska vi köra igång? Ja. Vi börjar med den här sorten då. Okej. Okay. Jaha, ska vi säga Kung Markatta. Säger man så? Ja. Alltid ekologiskt. Ja, det vi kan säga. Stort sett alla av de här vi har idag är ju ekologiskt förutom en tror jag va. Ja, vi får se. Jag tror att det var så. Men den här är ekologiskt. Mm. Kung Markatta. Vi kör väl igång med den som är naturell. Mm. Ja. Den har ingen speciell smaksättning alltså. Eftersom att vi ska pröva ganska många sorter så tar vi inte så mycket i glasen. Men då provar vi. Skål. Naturell. Naturell. Det luktar äckligt. Fick den fan? Luktar den äckligt? Vet du vad den luktar som? Som vinäger. Det luktar som en sån här dressing som man har på pappa, salva. Jag gör så. Gör den så? Gör den 5? Vad gör du för peng? Ja, jag tycker nog att det var en 3. En 3. Ja, jag tror också att jag ger den 3. Men den var faktiskt ganska okej. Mamma, jag ger 1. Okej. Okay. Nästa då. Mm. Fortfarande samma märke. Då är det mild ingefära. Det är ju väldigt hälsosamt. Ingefära. Det luktar... Mm. Det luktar prutt om den här. Jag tyckte faktiskt att det luktade prutt när jag öppnade den. Ja, den luktade faktiskt inte trevligt. Jo. Du. Nej, men fy. Det luktar lite som durian, tycker jag. Nej. Tycker inte. Ja, jag får hålla av näsan och dricka. Jag sa ju att det var ingefära bara. Va? Nej, men gud vad konstig den var. Ew. Jag tycker de var helt okej. Okay. De var ganska milda. Men den smakar lite... Jag tycker det smakar som ris. Jag också. Jasminris tycker jag. Ja, ris. Okej, en 1. Om man bortser från att det luktar lite konstigt. Ja. Så, men den smakar inte så mycket ingefär. Smakar mer... Noll. Smakar kokt ris. Kokt ris smakar det. Men jag vill säga noll. Okej, Liam 1. 1 eller 0? 0. Leo 0. Vad är pappa då? Ja, en 1. Okej. Oj, hoppsan. Ja, det är som sagt lite konstigt. Ja, pappa, vad säger du då? Jag ger en 2. Den var inte min favorit. Den var inte så äcklig heller. Alltså. Okej, så jag gör samma som du. En 1. Liam 1, ja, precis. Leo 0. Pappa 2. Mm. Pappa tyckte de var godast. Okej, då tar vi nästa. Oh, den där ser jättegod ut. Då har vi en fruktig honey
Bush. Honey bush. En fruktig honey bush. Medan du häller upp så kan jag säga att alltså, de flesta har jag sett i Coop, stora Coop. Men så har jag även handlat några på ICA Maxi. Jag vill lukta. Och en av dem har vi handlat på Mathem. Mm. Men de flesta ska finnas i de stora mataffärerna. Ja, men säg någonting lukta så kommer det lukta faktiskt väldigt gott. Mm. Väldigt gott. Okej, okay, då luktar vi och smakar då. Han luktar. Han luktar det mycket godare än den andra, eller vad säger ni? Ja, det är en tjuvstarter. Åh, oh, en femma. Jag skulle nog ge en femma faktiskt. Ja, men den här var ju god faktiskt. Honey bears. Honey bears. Du tyckte om den? Fem, sa du, just det. Fem. Den var god. Jag gillar också den här. Jag ger en, pappa, jag ger en så. Du ger en fem, jag ger en fyra. Sparar på min femma. Mamma, du då? Man får ju ge samma betyg tre gånger. Ger du klart. Den där? Du ger fem. Jag ger också fem. Fem. För du, du, jag ger du fyra. Pappa ger fyra. Mamma, den här tyckte vi var bäst av Kung Markappa. Yes, tar vi nästa märke då? Det gör vi. Sådär, då har vi nästa märke och det är The Gutsy Captain. Och ska vi börja med den? Det kan vi göra. Det är original. Den. Ser du gult? Ja, den var lite gulare, det är rätt Leo. Det luktar Det luktar, det här luktar te. Mm. Det här luktar verkligen att det... Det luktade... Fem. Kaffe. Kaffe. Det var original och den var faktiskt väldigt god. Den här var supergod. Jag ger den. Jag ger betyg redan. Jag är redan ivrig och ger betyg. Men pappa, jag ger den så. Oj, den är så bra. Och du ger den. Fem. Liam ger fem poäng. Leo ger fem poäng. Mm. Fem pappa. Poäng. Ja, vad ska man ge fem? Oh. Alltså, jag slår någonting på en femma. Jag ger en femma också. Topp. Okej, nu har vi en topppoängare i alla fall. Vi tar nästa då. Raspberry, som vi ska köra. Det luktar lite min. Ja. Ska vi se om det är en annan färg? En mjuka. Jag tror. Ja, det var det. Det var rosa. Wow. Pappa, den här var den som hade mest bubblor i alla fall. Okej. Okay. Den luktar också gott. Den luktar supergott. Det luktar hallonsoda. Mm. Men det var lite annan styrka. Noll. Jag ger nolla. Ger du nolla? Nolla. Okej. Okay. Liam, vad ger du för betyg? Tyckte du var så god? Ett. Nej, så. Ett, okej. Okay. Okay. Och jag ger den 3. 3. Jag ger den 1. Ja, då kör vi den här då. Och det var ginger lemon. Skål! Skål! Den luktar väldigt mycket ingefära. Gud vad god den var! Ja, jag med, absolut. Ja, det var inte riktigt min favorit. Leo? Ja. Vad ger du för betyg? 5. Okej. Okay. Och du, Liam, han ger också 5. 10. Ja, 10. Men vi hade 5 som var skala. Okay. Och jag ger den 3. 3. Va? Jag ger 5. Garanterat. Jag kom fram till att även Markatta och de här var gjort grön te. Just det. Och våran vinnare här då, kan du se vilken blev vinnaren? Ja, du ser, det är original. Original den blev första. Vinnare. Och det är den här som vi alla tyckte var godast. Den var bäst tyckte vi. Så, nu har vi nästa märke. Nu har vi ett nytt märke. Och det är
René Voltaire? Voltari? Jag har ingen aning om man säger faktiskt. René Voltaire. Men vi visar. Ja, ah, där, bra. Ser ni det? Hur är originalen? Mm. Kör vi då. Stark i doften. Se vad ni tycker nu när ni är kvar. Oh my gosh, det luktar. Kan du kolla? Jag ska kolla om det är graf var... i den här också. Antagligen så Luktar gott? Ja. Det var inte. Nej, men okay, vad bra. Jag börjar Det är Kön mi ti. Ja, jag tror att det var på de andra också faktiskt. Det smakar pizza. Nej, smakar pizza? Vad spännande. Det luktar också sådär lite speciellt. Jag tror att jag håller lite mer, Leon. Lite grann. Oj! Ja, den här var ju också lite mer ättika. Ja. Känsla. Jag vill inte dricka den. Du vill inte dricka den? Den är för stark. Jag har hostat. För stark? Den är väldigt syrlig. Den är mätta. Ja. Vad du gav? 3. Jag gav den 2. 2. Leo. Leo, du sa typ 0 eller? Så att Leon kan få eller vad sa du? 0. Vad sa du för betyg, Liam? En etta. Mm. Okay. Jag ger också en 2. Ska vi ta nästa? Ska vi hålla oss i samma färgton då? Det kan man göra. Och då tar vi ingefära. Så då. Vilken smak nu har hängt sig med här. Det här var ingefära. Okej. Okay. Den luktar prutt också. Ja, men det gjorde ju den andra också ju. Fast inte ingefära. Jo, det var ingefära som luktar prutt. Nej. Jo. Var det? Ja. Vilken märke som luktade? Jo, det var ju Kung Markatta som luktade. Lukta. Det här är mest lika, känner jag, än så länge. Markatta. Men fy! Va? Ja, men nu måste jag hålla med om att det luktar lite som... Jag la också med dig, mamma. Nej, men usch! Det här är svårt att dricka. Ja, men det här är ju förskräckligt. Men hallå, vad gör du? Visa rumpa. Och du håller på näsan. Ja, det smakar ju också kokgris. Gör du? Okej, jag har inte smakat. På riktigt. Åh, sån där. Nej. Känner du att det smakar lite så här ris? Ja, men det är lite som ris igen faktiskt. Men inte lika tydlig. Inte lika tydlig rissmak. Smakar? Nej. Okej, jag antar att det är... Vad ger du för betyg då? 0? 1? 0. Utan att smaka, bara på lukten då. Bara lukten. Lukten gjorde att han ville inte smaka. Du gav 0. Pappa ger... Jag ger en... Nolla. Ja, jag ger faktiskt 0. Alltså, jag ger också 0. Jag tyckte den var jättehemskt. Vi tar... kombucha med hallon och fläder. Oh, det låter spännande. Det låter ju gott. Hoppas det är gott. Och fläder gott. Och hallon. Jag är ganska trött. Du är trött? Kombucha ska ju ge energi. Eller hur? Okej, kör. Nej, men luktar den också illa? Den har också lite... Nej, men... 5! Tycker du att också? Okej. Okay. Äta flaskan här. Och Leo tycker... 3. Mm. Jag tycker... Vad sa du? Leo 3. Mm. Pappa? 1. Jag tycker ändå att den var värd en 1. René här har vi blåbär och hibiskus. Oj, hibiskus, vad spännande. Nej, men vad? Nej, det var inte så farligt. Det här är också så här lukt, ja. Men fy, vad äckligt. Okej, Liam ger... Vad är du för betyg? 0. Var den så illa? Mm. Jag ger den i alla fall en 2. Det var inte så, men 2. Eftersmaken är god. Så jag ger också en 2. Ta bort Elia. Hallonfläder. Ja, den fick 10, våran bästa av den här märket.
Och nu byter vi till nästa. Det är så att kombucha ska ge energi. Ja. Kanske det är därför ni började hoppa runt så mycket här. Och... jag är trött. Och nu blir ni trött. Men sista märket. Vi ser, det här är ju hum. De här... precis. Och det här är ju den du håller i som... våran favorit. Det är vår favorit. Det är original. Men vi får se. Nu när vi har inte testat de andra. Så vi kanske ändrar oss. Eller hur? Mm. Vi får se. Men vi börjar med original. Det tycker jag. Jag ska bara titta. Är det samma sorts te på den här också? Där har vi varit svart. Nej. Precis. Nej. Här är svart te. Okay. Men också grönt te. Ja, det är lite olika. Här är i alla fall svart te. Och den andra var svart och grönt. Den då? Men vi kör lemon and ginger. Denna. Skål. Skål. Den luktade verkligen ingefär om. Mm, och smakade ingefär. Det var bra, topp. Så här. Det här gillade jag. Ganska mycket smak. Mycket ingefära smak. Så om man inte gillar så mycket ingefära så kanske man inte tycker. Nej. Men jag gillar ingefära. Jag tyckte den var faktiskt väldigt, väldigt god. Jag tycker den var väldigt god. Bra, Liam! Mm. Oj. Liam ger 5, sa du. Det är starkt nu. Ja, det är lite starkt, lite hetta så här. Det är ganska mycket ingefära i. 2. Pappa? Jag ger den... 3. Jag kör på Liams, jag ger den 5. Vad ger den så? Har du ändrat dig nu? Ja, den var stark. Nej, du får en 1. Ska vi köpa den här nu? Lyssna på den här då. Ja. Blueberry, vad är det för något? Blåbär. Bra. Blueberry och mint. Mm, spännande kombo. Se om den känns där fräsch kanske. Kör vi. Mm, du ska inte prutt. Du ska inte prutt? Nej. Bra start. Du luktar ju gott. Mm, men den luktade... Mamma. Lite mer så här. Det smakar ingenting. Bra. Nej, håller med dig. Smakar inte så... Men lite. Som blåbär faktiskt. Jag tycker att det smakar blåbär. Nej, inte blåbär. Vad säger jag? Vatten. Alltså nu kommer ni tycka att jag är jättekonstig. Och jag tycker att det smakar så. Jag får känslan av saffran. Röven. Jag tror att barnen blir lite galna efter att dricka kombucha. Mamma. Vi har 2 sorter bara kvar nu. Det kanske var lite många sorter. Men det är ju jättebra. För nu har vi börjat hitta några som vi faktiskt tycker om. Och ja, nu har vi hittat en. Någon av märkena tyckte vi mindre om. Som luktar väldigt mycket. Och... Ja, du sa ju 5. Jag säger nog 3. Jag vill leka. Nu är det bara 2 kvar. Bra, ska du inte testa den på sista? Nej. Kolla. Leo, vad ska du säga? Jag säger... Okej. Pappa, vad gav du för betyg? Det har du säkert sagt, men... Ja, det smakar inte så hysteriskt mycket. Men det var inte illa heller, så... Jag ger en... Det är en 3. Jag tänker säga någonting till Gunnar. Jag ska säga något roligt till Google. Ska du säga något till Google nu? Ja. Hej Google. Gör det skönt. Vad sa laddaren till väggen? Låt oss hålla kontakten. Om man inte hörde så sa hon. Vad sa laddaren till väggen? Låt oss hålla kontakten. Jag har inte gärna. Men herregud, Liam, var ska du ta vägen? Ja, men nu tar vi sista, näst sista. Här är våran favorit. Nej, det är inte favorit. Här är eller det kanske det blir. Pomegranat och lemonad. Liam. Oj, det luktar typ som sån här alkoholfri cider. Sån här, jag vill inte ha det. Oj. Vad hände? Tyckte du inte om den alltså? Nej.
Tyckte du det? Fem? Mm. Jag tycker också att den var jättegod. Jag tycker att om jag ska gott ta märket så tycker jag alla doftade fräscht. Ja. För det mesta, det luktar inte prutt av den här, alltså. Ja, du menar, jag pratar om hund. Nej, då ingen luktar illa. Och ingen hade någon specifik äcklig smak, eller vad man ska säga. Bara är det någon favorit nu då? Men, ja, men först, betyg. Mm. Det är inte så. Leo ger den 5. Ja, visst, du sa det. Leo ger den 0. Nej, eller 1. 1. 1. Och jag ger den, fortsätter på min 3. Mm. Jag tyckte det var en 4 faktiskt. Tyckte den var god. Mm. Ja. Ja, men då har vi sista. Och det är strawberry. Inte ramla. Den här gillar ju du, Leo, väldigt mycket. Lea. Mm. Lea. Det. Ska du ha? Mm. Jag tycker att du ska smaka. Kom. Den är jättegod. Ja, gör den så. Okej. Okay. 5. Topppoäng på fem, den. 5, 6. 6 och 7. Nej. Ja, jag ger den 5 också. Jag ger också 5. Och 5. Mm. Ja, men då har vi våran vinnare på hum. Ja, och det är jordgubbssmak. Ja. Ja. Okej. Okay. Leon, han ville gå iväg och leka. Ja. Oj! Tjuff. Han har sagt hejdå redan. Men vi måste ju såklart... Ja, vi har ju 2 vinnare. Ja. Mm. Och såklart så blev det ju våran tidigare favorit. Hum strawberry. Ja. Och sen hade vi även Captain Original. Just. Så nu har vi hittat en ny favorit. Så. Också. Kan vi ta fram våra favoriter? Ja, det kan vi göra. De 2 är våra favoriter. Ja. Så nu vet vi vilken mer sort vi kan köpa. Yes. Ja. Mm. Men tack för att ni har kollat. Och hoppas ni gillar den här videon. Mm. Ge gärna en tummen upp. Skriv en kommentar. Följ oss. Vi ses nästa video. Vi ses nästa video. Hej då.